Yo YouTube! Välkommen till ny video på min kanal, video nummer 2 idag. I morse så släppte jag en helt galen klatschmatch, glöm inte kolla in den. Men Fortnite har uppdaterats, det är ju tisdag och det har kommit så här att Spider-Man kommer spana i lådor, Bouncers är tillbaka, det ska vara någonting av en svingvecka. Så vi ska hoppa in och kolla på allt det nya, se om det har kommit något mer i updaten. Så att innan vi drar igång, tumma upp videon, prenumerera på din klockan. Gillar ni mig, använd gärna Kevstone under Sport Creator, det hjälper mig jättemycket. Vi hoppas på en fet update, så hoppa in dit nu. All right! Fortnite har uppdaterats. Det jag har läst är att Spider-Man ska spana ur kistor. Bouncers är tillbaka. Det har varit snack om någon kniv som gör damage och att Tag ska vara tillbaka. Samt att Bose är borttagna. Så vi ska hoppa in och kolla det nu. Update-video. Vi ska hoppa lite mer safe nu så vi kan springa runt och loota och kolla vad som hänt. Om man hittar lite fler nya grejer som de inte har skrivit ut alltså. Så att häng på nu. Var inget illa menat. Okej. Nej, men jag spelar med tittare som förlor. Yep. Vi ska landa lite safe nu och kolla vad vi hittar. Om det finns något annat nice nu. Jag tittar inte på fotboll alltså. Jag tittar inte på fotboll. Vi ska se nu. Vi ska landa safe. Och vi ska se om vi hittar lite lådor och kolla om Spider-Man spanar. Nu ska Bose... Alltså Bose var så mycket bättre än Spider-Man alltså. Jag hade bytt ut Bose mot Spider-Man alla dagar i veckan. Vad tycker ni är mest nice? Spider-Man eller Bose? Här kan inte någon landa. Nej. En pistol. Vi ska se. Här valt det. Ja. Vi ska se om vi kan döda en bot upp alltså. Nu ska vi se. Här sägs. Upp här eller? Jep. Ingenting nytt där. Vi fick SMG. Vi ska ta 2 minis. Finns, är det 2 bottar man kan döda här eller? Ska vi se. Jag tror det ska finnas 2 bottar här. Vi ska kolla. Striker shotgun. Nej. Bottarna verkar inte vara här heller alltså. Vi ska se. All right. Jag hoppas Tack är tillbaka. Vi behöver fan Tack alltså. Fast legendary Tack typ. Ingenting nytt. Ingenting nytt. Bose är ju garanterat borta i alla fall. För de har vi inte sett en enda gång. Nej, vi ska kolla. Bosen, fan, Bosen var asgård ju. Var det bara jag här eller? Nej, de har byggt där. Vi ska se. All right, fortfarande ingen Spider-Man alltså. Ni som spelar, ni får gärna kommentera vad ni hittat för nytt. För det lär ju komma lite småsaker som ni hittar alltså. Ingenting än alltså. Vi ska se. Ingenting nytt alltså. Hitta bouncer. Fan vad nice. Bouncer är feta. Det var någon som riftade bakom mig nu. Undrar om det var någon som kollade stream. Launchpad. Det har ju funnits innan va? Ja. Spider-Man är kvar ja. Ja. Spider-Man ska inte vara borttaget. Utan de har gjort så att Spider-Man ska spana ur vanliga lådor. Hittar vi någon här då? Ja, kolla där. Spider-Man spanar ur vanliga lådor nu. Vi ska se om vi hittar bouncers. De har snackat om nya vapen med. Alltså. Jag är nyfiken på det. Vi ska kolla. Om ni hittar något nytt med updaten så får ni jättegärna kommentera det.
Vi ska se, finns det något annat kul då? Bouncers är riktigt roliga, så att jag hoppas att de finns. Jag vill inte dö nu det första jag gör. Han är efter mig. Ja, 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 du träffar inte ändå, brors. Här krigar de. Där uppe ser jag en Spider-Man. Okej, okay, Spider-Man. Inga bouncers. En är på taket där. Han sitter i huset, vi ska se. ...39. Ingen fall damage. Han healar. Det där var inte samma snubbe dock. Vi ska kolla. Där hoppar han. Såg han mig, tror ni? Ja, det gjorde han. Nu ska vi se. Nej, han är 1 HP. Tar jag han? Nej, han har 1 HP. Fan. Okej, vi ska bara ta han. Shit, vad låg han är. Han har mycket HP nu. Woo! Så ja. Hade han något nytt gött till mig då? Spider-Man, HP-spray. Kom igen nu då. Vi ska hitta bouncers. Jag vill dra en sån fet bouncer-play. Det har varit så nice. Är det något nytt där? Nej. Nu behöver vi ta en mini. Du ska se nu. Jag behöver mats alltså. Det var någon som sköt nyss. Vad är nytt? Spider-Man är putt. Alltså, Spider-Man finns i vanliga lådor nu. Bouncer ska vara tillbaka. Bows är borttagna. Och vi ska se om vi hittar någon mer nice. Det måste ju vara någon mer. Jag har inte så mycket mats nu. Ska vi se. Om ni hittar något nytt får ni gärna skriva det. Det har säkert kommit massa så här grejer som de inte har läckt innan liksom. Det kan man inte slå på. Okej, okay. Där borta är zonen. Jag tror vi ska bouncea alltså. Det borde vara fler i tilt. Pilbåge är borta, jo. Det ska det vara i alla fall. Oj, oj, oj. Var flög han? Han gav upp. Han hade fet loot också. All right, så vi har killsen, 2 kills. Nu ska vi se om vi hittar bouncers. Fatt och dra en sån fet bouncer kill alltså. Vi ska se. Han hade lite mats också. Tjena Mohab. Tjena allihopa. Jag ska spela in lite videos och sen har jag födelsedagslid och lite annat. Vi ska se. Spider-Man är garanterad. Eller Bowser är garanterat borta. Annars måste jag. Hey Bouncer. Fett. Bouncer är skitkul. Vi ska se. 2 kills.
Folk har snackat om någon liten kniv som tar damage, men det, fan, det verkar inte så jävla troligt, eller? Jag har 4 launchpad, så de har förmodligen buffat chansen att få launchpad med, skulle jag gissa på. Vi ska se. Om vi hittar något annat. Bouncer där uppe ser jag med. Wow. Aj. Aj, aj, aj. Så det var en flög, eller? Nej, jag kan inte träffa han. All right, bounces finns i alla fall, så det är riktigt nice. Jag har typ inga mats kvar, han snodde mina mats nu. Varför står han och skjuter på mig helt random? Vilken jävla snubbe alltså. Vänta på mig, vänta på mig. Vi ska se om någon har bouncers. Nej, jag missar han. Wow, han är bäst, han är bäst i världen. Okej, 190 skott kvar. Jag svarar chatten snart. Oj, oj, oj. Oj, jävlar. Vi ska se. Finns någon i HP eller? Han där uppe skjuter mig hela tiden, fattar ingenting. Hey, bouncer! Tänk, ska vi dra en bouncer slut. Fan, jag måste döda han där uppe alltså. 12 pers kvar, HP. Jag har rätt mycket mats ändå. De jagar varandra. Kolla på dem.
Jag vill inte kriga. Alla drar ju. Jag har 100 HP, du vet. Vad hade ni gjort? Jag vill ju bouncer killa sista snubben som en... Jag blir uttabbad. Jag måste ta på gamer. Såja, lite HP. Vi ska bouncera sista killen. Match kvar. Okej, vi ska se nu. Tack så mycket. Okej, vi ska se nu. Det är 4 pers kvar nu. Jag vill bouncera sista killen. Det är någon där. Hur många bouncers har vi? 12. Vad hade ni suttit nu alltså? Tror ni han visar sig? Zonen är här eller? Ja. Visa dig där uppe. Aj. Jag dör nu tror jag. Nu är jag nog död.
Är det en kvar där? Nej, jag är så jävla död nu. Jag är så jävla död nu. Alltså jag vet inte vad jag ska göra. Vad gör vi? Död. Han hade minis. Vad ska jag göra? Nej. Ah, ja. Det är nog updaten. Alltså jag tror inte det är mycket mer än så. Vi fick in några feta kills, vi hittade bouncers. Inga bouncer kills, men det kommer komma i kommande videos alltså. Kommentera vad ni har hittat för nytt allihopa. Så ses vi.